Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting orimligt taggande. Och det är nämligen att märket Shein, eller sidan Shein, eller Shein, eller blablabla, har släppt massa eget smink. Så allt det här sminket är Sheins egna märke, med ett undantag, för att jag vill ha ett fullt face. Och allting är alltså brandat på dem. Det är ett väldigt, väldigt nytt koncept. Jag hoppas att ni är taggad på det. Jag ska berätta lite vad jag har. Den här videon är inte sponsrad på något sätt, men det hade gärna fått vara det. Det här var väldigt, väldigt, väldigt billiga grejer. Men jag köpte två stycken foundations. Jag tänkte att jag köpte båda varianterna som finns, och så kanske vi kan köra varannan sida, eller så tar jag den färgen som är bäst. Jag köpte ett contour stick, ansiktspuder. Jag tror att det här är ett rouge. Det är lite oklart. Jag har inte öppnat kartongerna än. Det här är face shimmer powder, alltså en highlighter. Jag har köpt en, oj nu river jag saker, nu ska vi se, waterproof eyebrow pencil. Jag har också en ögonskuggspalett. Jag har två stycken liquid eyeshadow kit som är typ så här glitter and glow dupes. Jag har en eyeliner och jag har ett lip glaze. Så jag hoppas att ni taggade, men jag tänker helt enkelt att vi skjuter in direkt. Just det enda som inte är från Shein, eller det är från Shein men det är inte märket Shein. Det här är Shiglam, och jag vet inte om det här är någonting annat, men det här är i alla fall den ljusaste concealern. Så det kommer vi väl till. Men jag tänker att vi oavsett börjar med ögonbryn och ögon. Så jag zoomar in lite grann och sen kör vi igång. Okej, så jag har tagit på mig min ögonskuggsbas, och det är ju P. Louise Base från P. Louise, deras eyeshadow base. Vi ska börja här, det här är ögonskuggspaletten. Jag kommer inte ens ihåg hur den här ser ut, och jag har inte sett den i verkligheten, för att jag har inte plockat ut några av de här produkterna ur kartongerna. Men kartongerna är så himla fina, de är mattsvarta, superhärliga. Det står 12 color eyeshadow palette. Oh, luktar mycket lim, och det är La Vie en Rose. Åh jävlar, vad fin. Okej, mycket lovande. Ska vi ta i några av skimrarna? Det här är ett glitter. Ett rent glitter. Det här också, eller? Oh! Jag vet inte om ni ser. De är allihopa glitter, eller? Det här är ett skimmer. Nu ska vi se. Åh, oh, jävlar! Okej. Jag är nu, jag ska ta den här också. Okej, nu är jag unpumped. Jag ska inte glömma bort att jag har glitterskuggorna också, eller de här. Jag vill använda i alla fall en av de här skimmerskuggorna. Ska vi prata om den på en gång? Och eyeliner, nu ska vi se. Det här är mer ett bronsigt set, och det här är mer ett rött bronsigt kanske. Vi kan väl öppna dem och se hur de också ser ut innan vi liksom börjar smacka på här på ögat. Ska vi se, åh jävlar vad fina. Okej, så det här är alltså kit nummer 1. Jag vet inte om ni ser, jag tror det. Satingen, vad fina. Mycket lovande. Och sen är det då kit nummer 2. Det här var en lite mer, åh jävlar. Okej, också skitfint kit. Så, kit nummer 2, kit nummer 1. Ska vi ta några och swatcha kanske? De här ser ju löjligt lovande ut. Åh gud, I am excited. Jag älskar ju allting som glittrar och skimrar. Jag tar en ifrån kit nummer 2. Oh. Okej. Mycket exalterad. Sen tar vi ett ifrån det första kitet. Jag tar bara en på random, jag har ingen aning. De här ser precis ut som Stila. Okej. Kolla. Jag är chockad. Kolla. Ser precis ut som Stila. Det här ser precis ut som min favorit som jag precis har pratat om i en empties. Kanske förra empties'en. Som heter Diamond Dust. Nej, heter den så? Jag tror det. Helvete vad fin. Okej, okay. I'm excited. Jag kommer definitivt använda någon av dem. Vi får se vilken det blir. Men jag börjar alltså med ögonskuggspaletten. Okej, okay, jag passade på att byta batteriet när vi ändå höll på så att vi kan köra på. Jag kommer att börja med den här då, 12 color eyeshadow palette i färgen La Vie en Rose, eller nummer 2. Och jag tror helt enkelt att jag kommer gå från den här mörkaste bruna till den här lite varmare bruna och den ljusare rosa bruna ish. Och så får vi se helt enkelt hur de applicerar, så slipper jag visa upp den hela tiden. Så först tar jag en MAC 217S som är en platt men ändå fluffig pensel ifrån MAC då, och applicerar den mörkaste bruna här i ytterkanten utav mitt öga.
ska vi se hur den applicerar. Okej, den första bruna, jättefin, applicerade jättefint, lätt att blända. Inga konstigheter. Det enda jag önskar är att jag önskar att den vore super lite mörkare. Just för att vill man ha någonting ganska sotigt så räcker liksom inte den här. Men ändå väldigt, väldigt fin. Den bländar som sagt som en dröm. Det är inga som helst konstigheter överhuvudtaget faktiskt. Jag går direkt in med en Sigma E40 och blandar den här kanten lite grann bara ytterligare. Och det är bara för att jag ska se till att det är ordentligt mjukt inför omgång nummer 2. Och jag kommer göra samma grej där. Jag kommer applicera först med den lite mindre då, MAC-penseln. Och sen gå in med Morphe-penseln. Och då kommer jag använda den här då som är lite lite ljusare och lite lite varmare över kanten. Skugga nummer 2 också jättefin. Jättefin varm röd. Den första bruna tycker jag är ganska kall. Och sedan så blir den här väldigt varm och det blir väldigt väldigt fint. Så jag gillar det. Jag gillar överlag väldigt varma skuggor. Så jag tycker att det passar väldigt bra. Jag går in med nästa då som jag pekade på. Den här lite ljusare bruna. Eller ganska mycket ljusare bruna. Och bländar de sista kanterna. Och jag lämnar som sagt innerdelen av ögat lite grann. Och fokuserar på det här i ytterkant så mycket som jag kan. Så jag bländar och bländar och bländar tills jag känner mig helt nöjd med den ljusaste skuggan. Och sedan kommer vi gå in med någonting annat. Applicerade också jättefint. Jag är jätteimponerad. Så jag gick verkligen i min inställningen att det här kommer att suga. Och hittills, I'm very pleased. Jag vill testa fler, men jag vet inte heller hur jag ska testa dem när jag ska använda glitterskuggorna. Men det känns som att jag måste testa någon av de skimriga. Så jag tror att jag kommer ta den här som är bredvid den bruna. Och kanske lite den här inne i corner sen. Men att det blir ju slutet när jag gjort under ögonen och det. Men jag tror att jag tar den här och där bara lägger jag med en platt pensel på inre delen av locket. Det ännu inte har varit än. Någonting som jag noterar också är att paletten luktar väldigt, väldigt, väldigt mycket plast. Men inte skuggorna, för jag märker de doftar ingenting när jag väl kommer till på penseln och på ansiktet liksom. Nice, I really like it. Alltså det här är en väldigt basic skugga tycker jag. Nothing super special men väldigt fin. Jag vill swatcha den här också. Jag önskar att jag hade kunnat, åh jävlar. Vad fin den uppe i hörnet va. Riktigt jävla lovande, jag ser jättemycket fram emot att leka med mer. Speciellt det här rosa glittret, alltså jag kan inte beskriva med ord hur fint det är. Men eftersom jag vill använda en av de liquid shadowsarna så får jag hålla mig lite. Några alternativ som jag tror kommer kunna passa bra tror jag är någon av de här. Eller den här kanske. Nu vet inte jag vilken som var från vilket kit, men tanken är ju densamma. Jag kan ju säga vad den heter när jag väl har valt. Jag tror att jag tar... för det finns några som är typ mer metalliska och några som är mer glittriga. Jag tror att jag tar två. Den ena är Sheen Liquid Eyeshadow i Rose Gold 102. Och jag är rätt säker på att den här var i kit nummer 2. Och sedan kommer jag gå in med 103 Diamond Dust. Men gud, den heter till och med det. Vet ni när jag sa att den här liknar stila varianten? Kan det vara så att vi äntligen har hittat en dupe? Kanske. Åh herregud. Jag dör. Jag börjar med att dutta den så här. Sen så kommer jag bara ta fingret. Åh jävlar. Oj, oj, oj. Jag är inte längst in för där tänkte jag ha den andra. Okej. Jag dör. Jag ska ta lite till. Oh! Alltså shit. Alltså jag dör på riktigt. Måste titta närmare. Det här är så himla, alltså jag tror inte ens, jag kommer inte ihåg direkt. Alla de här grejerna som jag köpte i den här hallen kostade inte ens 600 kronor. Så jag betalade absolut, jag kanske betalade 50 spänn för 3 stycken liquid shadows. Och än så länge, utan att kolla hur den håller den hela dagen och allting, så är den här lika fin som Stila. Och jag har testat så jävla mycket liquid eyeshadows för att jag vill ha nya dupes på Stila för att de är dyra. Och sen så kommer Sheen och gör det här. What the fuck? Det här börjar onekligen förbannat lovande. Det här är helt vansinnigt fint. Alltså helt vansinnigt fint. Jag tar ju då nästa också som heter Diamond Dust. Och den använder jag då längst in här inne. Den är identisk. Alltså jag var i helvete, är det som händer hörni? Det här är det sjukaste. Den här är precis likadan. Den här ser precis likadan ut som Diamond Dust ifrån
Stila. Jag dör. Jag vet inte vad jag ska säga. Eller ja, obviously, för att jag gör ingenting annat. Men jag tar bara den platta penseln, för jag kommer inte in hela vägen med naglarna. Jag vet inte vad jag ska säga. Det här är det sjukaste jag har varit med om. De här kostade noll och ingenting. Och de är precis lika fina som Stila. Inga konstigheter. Alltså inga konstigheter överhuvudtaget. Det här var det bästa köpet hittills. Jag kan säga det på en gång nu, vare sig jag haft dem på mig en hel dag eller inte. Go and get them. You're going to need them. Jag kommer behöva såna. Fler. Köpte jag? Fanns det fler verkligen? Jag tar bara lite till utav den mörka nu och bländar kanten i ytterkant. Bara för att det ska fortsätta vara sotigt. Vi ska lägga en eyeliner med ju, eftersom jag köpte en eyeliner. Varför vet jag inte riktigt, men det gjorde jag. Jag har i alla fall en eyeliner som heter Dazzling Star. Från Kina, och den har skitfin förpackning. Så vi ska se här, jag har inte... Oj, vad svår den här var att gå in. Okej, lite våld. Det är en ganska hård kartong. Oh, vad tung den är. Den är skittung. Det här är i alla fall Kinas eyeliner i svart. Superliten tipp verkligen. Den är skittung. Den har en sån här liten kula i sig, så man ska nog skaka igång den. Jag kommer bara lägga en eyeliner längs med kanten. Jag kommer inte göra en vinge. Eller ska jag göra en vinge kanske? Jag kanske gör en vinge. Jag ska se. Åh jävlar vad svart. Gud, den tar aldrig slut. Jag skulle kolla hur lång tid det tog innan jag började skaka den, ni vet, för att få ner mer färg. Aldrig, tydligen. Den enda eyeliner som jag inte behöver skaka ner mer färg på är min Tom Ford eyeliner. Och den kostar liksom 600 spänn. Jag kommer inte göra någon vinge, jag känner att jag klarar mig utan det idag, men alltså... Hittills, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är i chock. Ska allt fortsätta vara så här bra så... Oj, oj. Superspännande. Vi ska testa, jag ska sätta på ett par fransar där med. Oj, jag la den där så länge. Jag tar en annan grej. Jag ska sätta på fransar sen också. Men jag tänker att vi kan göra klart brynen. Jag har lite bryngelé i dem. För det är kväll när jag spelar in det här. Och jag har haft lite bryngelé i mina bryn. När jag har varit iväg idag. Men jag tror inte att det är så mycket kvar. Utan, ja, men det är lite där i alla fall. Men jag har en brynprodukt. Det här är Waterproof Eyebrow Pencil. Och det här är då... Ja, jag antar att jag tog den mörkaste färgen. Jag färgar ju mina, eller jag gör ju brynlaminering på mina bryn. Så jag gör ju väldigt lite på mina bryn. Alltså fyller i dem. Men det är en ganska standard sån här brow definer typ ifrån Anastasia Beverly Hills som ni tänker. Ska vi se hur den här känns. Så jag fyller egentligen bara i lite här i ytterkant. Okej, den är perfekt vaxig. Oj, går det lite långt. Perfekt vaxig, det har jag pratat om när jag gjort mina bryn på senaste. Att jag tycker inte om när de är för mjuka brynen. Eller brynpennan, för då blir det inga strån. Okej. Okay. I'm excited. Jag är så himla chockad alltså. Förlåt om det är nedvärderande, men jag är verkligen så chockad. Jag måste beställa allt annat ifrån Kinas egna märke också. Det där blev ju bara så bra också. Färgen var också jättebra. Den var mörk utan att bli alldeles för mörk. Which I like. De hade tyvärr ingen bryngelé, eller i alla fall inte när jag beställde. Vilket var tråkigt, för bryngelé är ju någonting som är så viktigt tycker jag. Eftersom jag gör den brynstilen som jag gör just nu. Men jag springer och poppar på ett par lösögonfransar. Sen ska vi fortsätta med basen, men alltså... I'm shook. Okej, Kina hade i alla fall inga lösögonfransar, så jag satte på mig ett par. Det här är Lihanna Cosmetics Amber Lashes, som är ett av mina absoluta favoriter. Nu fortsätter vi i alla fall till ansiktet. Det jag kan säga om ögonsminket och brynet är att det känns helt fantastiskt. Jag är i chock verkligen hur bra det är. Och jag är så chockad över eyeliner, jag vet inte varför, men jag är verkligen det. Det finns ingen primer, jag har återfuktat min hud ordentligt innan. Men jag köpte som sagt två stycken foundations. Det ena är
Kiki Ultra Wear Foundation. Och den står Essence Like Light. Så jag tror att det är en lättare variant. Och den andra är Silky Matte Liquid Foundation Flawless Coverage. Jag vet inte riktigt vilken jag ska använda. Jag har inte ens öppnat de förpackningarna som jag pratade om innan. Så jag tänkte att jag skulle göra det. Oj. Jag tänkte att jag skulle göra det. Ooh. Snyggt. Riktigt snygg förpackning. Och en härlig pump och allting. Det här var alltså, den heter till och med Taint Idol Ultra Foundation. Det här kan ju inte vara lagligt, det heter ju Lancome Foundation. Det kan ju inte vara lagligt, tänker jag. Sedan är det då den andra då som heter Silky Matte Liquid Foundation. Oh! Den kommer till och med i en Sleek AF så det här liten pung. Okej. Den här heter då Silky Matte Liquid Foundation Flawless Shake Before Use. Det känns som att de är lite olika i färg. Jag köpte den här i Fair Porcelain och den här i beige. Jag tror kanske att, att jag chansade lite olika för att jag inte visste vad jag skulle beställa. Ska vi använda? Jag använder på ena halvan. Jag tror det. Jag kommer att applicera dem med en beauty blender. Jag har varit då blött en äkta beauty blender. Jag tror att vi gör så. Den första då, Taint Idol Ultra Wear Foundation. Super snygg förpackning. Okej, nog ganska bra färg för mig tror jag. Jag börjar med att applicera en i taget. Så får vi se hur den känns. Så får vi helt enkelt se. Okej, alldeles för oxiderade som fan direkt. Kolla. Jätteorange. Okej, jag kan inte använda den på mig själv. Jag ska testa den andra sidan. Jag tror att den här är alldeles för ljus också. Ja, vet ni vad? Jag får helt enkelt blanda. Och då vet jag att då kommer ni allihopa bara, men hur ska vi veta då? Men jag måste nog, för att jag vill att det ska se okej ut ändå. Färgen ihop definitivt bättre. Nu ska jag bara dra ihop dem först. Så ska vi se. Färgen ihop blir desto bättre, tror jag. Så jag får applicera båda. Vill ni ha wear test på de här, säg bara till. För då vet du vad det här ser ut som. Stopp. Stopp på pressen. De här ihop nu då, ser precis likadana ut som Double Wear ifrån Estée Lauder. Gud, jag är i chock nu. Okej, men i alla fall, vill ni ha wear test på de här, när jag testar över dagen, så se till så kan jag göra wear test med check-ins på typ min Instagram story eller så. Åh, herregud. Den här ser precis ut som Estée Lauder på huden. Alltså nu då när jag blandat ihop dem. Jag trodde inte Shein kunde göra det här mot mig. Jag får ta lite till bara till pannan. Jag tar bara så lite pump jag kan från varje. Men alltså flaskorna känns ju helt fantastiska. Bara så här genom att hålla i dem och använda dem första gången. Alltså jag är i chock, hörni. Vad i... Här uppe är det lite fläckigt, det är okej. Jag har haft, ni har kanske sett den videon när jag håller på med brun utan sol. Har ni gjort det så har ni sett det. Skål på er. Men jag är lite fläckig därefter och det är inte foundationens fel. Det ska vi gudarna veta. Det här ser helt jävla flawless ut. Okej, jag måste testa de här foundationen. De luktar ganska mycket parfym. Jag kan inte riktigt säga vad det är som doftar. Kanske ros eller någon annan blommigt liksom. Bergamott tror jag det här är. Oavsett, min bas ser löjligt fin ut. Alltså löjligt fin. Den är kanske inte perfekt i färgen. Men utmärkt. Jag ser jättemycket fram emot. Alltså jag älskar att den här kom i en bougie ass. Det kostar typ 50 spänn och den bara vill skicka med en sån här, vad heter det, typ sammet påse. Så som sagt, vill ni se mer om dem så gör jag gärna det. De där kommer vi definitivt kolla, det står till och med Shein på ovansidan. Okej, de där måste vi testa ut mer givetvis. Men som sagt, vill ni ha wear test så se bara till så kan jag göra det på Instagram story. Eller så gör jag bara en video specifikt om foundationen också om ni verkligen vill se det. I am very shook. Nu ska jag gå vidare med en color och sculpt stick ifrån Shein. Varför säger man alltid det? Man bara, jag ska testa en hel video eller en hel video med någonting. Och så säger man ändå märket varje hela tiden. Det här är i alla fall en
Okej, okay, jag kommer bara använda bronsersidan ser jag nu. Så att den här sidan är skimrig. I do not like it, I think. Oh, jävlar vad fin. Okej, okay, jag tar tillbaka allting. Vi börjar med att highlighta lite då. Ska jag göra en sida taget? Åh, jävlar. Gud, jag har så mycket förutfattade meningar i den här videon. Hör ni det eller? Men gud, kolla. It's beautiful. Men gud, det är så vackert. Kolla. Glowet. Jag gillade det inte lika mycket att måla på den på huden som att ta det på svampen. Oh, kolla. Okej. Okay. Okej, okay, highlight-sidan. Jag är faktiskt chockad. Den är jättefin. Det där är inte en produkt som jag brukar gilla. Det här kontorsticket är jättevarmt så det blir verkligen en bronzer. Det här är alltså Color och Sculpt Stick. Jag trodde att det fanns en färg men det var i alla fall den ljusaste som jag tog. Och den är väldigt varm. Fast det är inte så varm på huden ändå. Hade kunnat vara betydligt mer orange kan jag verkligen säga. Jag som tycker att jag har testat allting på hela det här jordklotet. Åh jävlar. Jättefin färg. Men som sagt, tänk att det är en bronsfärg och inte en contour liksom. Så får man ju se det. Men alltså kolla. Så jävla lätt att blända ut. Det är inga konstigheter. Det säger bara liksom fluppli fluppli och så är det ute. Kolla bara hur lätt den bländade ut. Färgen är jättefin. Det är en varm färg men som sagt kan du bara komma över det. Helt gorgeous. Det ska bli kul att se hur den här sitter när jag sätter det med puder och så. Men alltså, I am shook verkligen. Jag är så glad att jag nu valde en annan concealer då. Även om det inte var från Shein. Alltså det är ju köpt på Shein. Men det är ett annat märke och jag är glad att jag gjorde det. Eftersom jag trodde att den här andra delen då på kontorsticket var en highlighter. Alltså en matt highlighter, men det var ju en skimrig då. Så att vi ska se då, vi ska gå över till den. Men den här kontorsticket är jättefint. Det här är då kontor, eller highlighter delen. Nej, concealer delen hörni. Och den här är ju bara så fin. Alltså kolla, holographic topp, allting. Färgen ser ut som att den skulle kunna vara bra. Ja, något mörk kanske, den var inte jätteljus. Alltså det kommer definitivt funka idag. Oh. Ganska tjock. Men, låt oss se. Den har så hög täckning hörni. Alltså så hög täckning. Jag hade behövt en tredjedel av det jag precis använde. Jag tar en helt torr svamp. Det här är en från Kix Beauty bara. Och bara se om jag kan få bort lite produkt. För herregud, vad pigmenterad den var. Men alltså den är så himla fin. Alltså löjligt, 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 löjligt fin. Alltså det här är ju ändå en concealer måste jag säga som har väldigt, väldigt hög täckning. Så att vem som helst kan inte använda den. För att jag tror att den kommer kännas tung väldigt snabbt om man inte är försiktig. Jag önskar att jag hade tagit betydligt, betydligt, betydligt mycket mindre produkt än vad jag gjorde. Men den ser jätte, jättefin ut. Verkligen lovande. Har någonting varit dåligt hittills? Men jag tror inte det. Jag är så himla chockad. Vi går vidare till pudret till ansiktet. Det här tyckte jag var jättesvårt. Färgen överlag var jättesvårt på foundation och allting. Det var därför jag tog två stycken så himla olika foundations. Pudret, jag tror svårt att tro att det här kommer bli rätt. Sådana fall får jag ta ett translucent bara. Okej. Okay. Det här är i alla fall Matte Velvet Skin Compact. Till och med en Shein Puffy. Den behöver vi. Oh, okej, okay. Det här var solpuder. Eller någonting som jag kan använda som solpuder. Det här är alltså nummer 01 i det här pudret. Den här kommer jag inte att använda i alla fall nu. Jag går och sätter basen bara med ett av mina favorit translucent powders. Och så får vi se hur det ser ut. Och då gör jag också klart ögonen när jag ändå hoppar ur bild. Okej, okay, så jag satte med Huda Beautys Pound Cake Powder under mina ögon och på näsan. Basen känns faktiskt riktigt, riktigt görbra. Nu la jag lite svart här efter mascaran, det var ju dumt. Jag gjorde också klart ögonen sen tidigare. Okej, okay, men då är frågan då, ska vi testa det här pudret då med en bronzer brush kanske? Jag har ju ändå köpt det, varför inte? Oj, gud vad pudret det var. Åh, vad det luktar illa. Åh, ni vet en sån riktigt kärringpuder.
som luktar galet. Eller barnsmink, så luktar det. Ja, och det här hade definitivt funkat som bronzer för mig. Det var nog så jag tänkte kanske när jag beställde det, för att de inte hade något solpuder. Fin färg men luktar unket. Den kan vi skippa kanske. Det resten verkar ju riktigt bra hittills, men den där kan vi nog skippa. Nej. Why contour stick? Jag slängde den på marken. Vi går vidare till vad jag tror är rouge. Beauty Blush Palette. Står det på den, men det är bara... Oh! Nej! Wow! Kolla kinen. Kolla vad fin den är. Okej. Okay. I'm excited. Vad ska vi använda? Jag tar samma. Nej. Jag tar lilla smashboxen. Oj, vad pigmenterad. Yes. I like this. Den här är jag övertygad om också hade varit en jättefin ögonskugga. Kolla. Väldigt, väldigt, väldigt pigmenterad. Med betoning på... Jag ska ta den stora lite. Men väldigt pigmenterad, så man måste definitivt att vara försiktig. Men jätte, jättefin färg, och förpackningen är ju jättefin. All den här förpackningen är jätte, jättefin. Jag är jätteimponerad. När det är så här billigt smink så brukar i regel de verkligen körva med förpackningarna. Men wow. Näst sista grejen, eller vad jag tror är näst sista grejen, det är highlighten då. Och den här valde jag i färgen Moonlight. Jag vet inte. Det här är då Face Shimmering Powder, aka highlight. Kolla. Yeah. Okej. Okay. Vi tar Linda Hallberg Cosmetics, min favorit highlighter pensel. Okej. Okay. Sjukt, jag måste vända på den. Okej. Okay. What the fuck? Okej, ingen highlighter då, eller den där skimriga highlighten då ju. Eller den krämiga, och den, kolla. Vad i? Jag är i chock, hörni. Alltså. Chock, jag är i chock, kolla highlighten. Vad i helvete är det här? Okej, jag vet inte ens, jag är i chock som sagt. Jag ska inte ens, vi går vidare med Liquid Velvet Lip Glaze. Som jag ska försöka få också. Och det här är då som ett väldigt pigmenterat läppglans, förstår det som. Liquid Matte Lip. Hmm. Jag trodde att jag tog glossvarianten. Jo, men jag tror att det är det. Gud, vilken härlig wand. Kolla. Kommer kuppa. Ah. Perfekt wand. Den ligger jättefint på läppen. Men va? Sheen, you did this. Inte perfekt färg till den här looken, men det kunde inte jag veta, tyckte jag, när jag beställde. Känns väldigt bra. Jag tror att den här kommer att torka ner ganska matt faktiskt, men vi får se. Jag släpper ut håret och det, och sen så ska ni få se hur allting blev. Okej, nu är jag färdig. Alltså det här är det sjukaste wear-testet som jag har gjort. Jag betalade alltså inte ens 600 kronor för det här. Jag är chockad. Highlighten är helt fantastisk. Ögonskuggorna är helt fantastiska. Ja. Glitterskuggorna är helt fantastiska. Concealern känns fantastisk. Foundationen känns också fantastisk. Allting förutom kanske då rouge och det här pudret slash bronzer känns helt jävla fantastiskt. Jag är löjligt mycket chock alltså. Det här är wow. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att jag testade det här. Jag hoppas verkligen att ni testar någonting när ni kanske ändå beställer från Kina nästa gång eller whatever. Men de här liquid skuggorna alltså. Jag är besatt nu. I will not use anything else. Så tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!